Fru talman, jag vill börja med att tacka statsrådet för svaret, och det glädjer mig att Socialdemokraterna också tar problematiken med den allt växande välfärdsbrottsligheten på allvar. För kursans skull så vill jag ändå få sagt att faktum är att den moderatledda regeringen 2007 införde bidragsbrottslagen. Och intressant nog så var Socialdemokraterna emot lagen när den infördes. Argumentet var att det inte krävdes ytterligare lagstiftning för att stävja fusket. Likaså så var det Göran Perssons regering som faktiskt tog bort folkbokföringsbrottet som denna regering nu då återinfört. Nåväl. Inledningsvis är det viktigt också att nämna att avsikten med denna interpellationen är att diskutera den bidragsbrottslighet som syftar till att finansiera terrorism, organiserad brottslighet eller liknande kriminell verksamhet. Även om det vardagliga bidragsfusket med en och annan extra föräldrapenningsdag faktiskt är allvarligt, så syftar denna debatt till att diskutera hur pengar avsett för svensk välfärd istället finansierar inköp av exempelvis automatkarbiner i Syrien. Fru talman, det svenska välfärden tillsammans med självbilden av den humanitära stormakten är något som svenska regeringsföreträdare gärna talar sig varm om. Tyvärr har den inte bara visat sig innehålla kryphål och otillräckliga verktyg för att förhindra ekonomisk brottslighet mot välfärden. Den har under senare år också visat sig finansiera organiserade brottsligheten och terrorism. Men om vi får tillfället kort bortse från problematiken med IS-krigare, så är den här problematiken faktiskt ingenting nytt. Det finns underlag från så tidigt som 1995 i den så kallade fuskutredningen av dåvarande Riksrevisionsverket, som handlade om förekomsten av fusk med förmån av bidrag av social karaktär. Detta är för att det visar sig att ett antal personer i Malmö redan 1992-1993 tillskansade stora summor bidrag för att senare åka på semester i sina hemländer. Det jag vill säga är att denna typ av brottslighet i sak inte är någonting nytt. Och när vi har tittat igenom rapporterna så är det ett återkommande tema genom samtliga utredningar. Det är myndigheternas svårigheter att skapa sig en helhetsbild av vad som faktiskt sker. Det handlar om en stor mängd information, falska uppgifter, människor som i många fall kan systemet och regelverket innan och utan och vet exakt hur man ska gå tillväga för att trilla igenom kontrollen. Den ena myndigheten kan av sekretessskäl inte delge information till den andra myndigheten, och i vissa fall så används fortfarande brevpost vid ansökningar om utdrag. Fru talman, detta är synnerligen anmärkningsvärt år 2021 och i den digitaliserade värld vi faktiskt lever i. Fru talman, vi behöver en lagstiftning och en styrning som underlättar arbetet för de myndigheter som arbetar med denna komplicerade brottslighet och inte tvärtom. En lagstiftning som underlättar informationsutbyte och där sekretesshandlingar kan utbytas. Vi bör också få till den myndighet för utbetalningskontroll som utredningen Kontroll för ökad tilltro föreslår. Helt enkelt en myndighet för att förebygga, förhindra och upptäcka felaktiga utbetalningar från välfärdssystemet. Regeringen har lett landet sedan 2014. Vi har rapporter och utredningar som efterfrågats av bland annat en socialdemokratiskt ledd regering sedan lång tid tillbaks. Så varför har man inte agerat? Varför denna senfärdighet? För någonstans så duger det inte riktigt att bara tillföra mer medel när kranarna ändå står vidöppna. Exempelvis är statsrådet villig att tillsätta en ny myndighet för att förhindra och upptäcka felaktiga utbetalningar. Tack så mycket. Då går ordet till Carina Ståhl här. Sverigedemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. I interpellationen tas frågan om assistansfusket upp. Det är en fråga som jag egentligen inte tycker om att debattera, därför att assistansberättigade och skötsamma företag ofta dras i över samma kam som kriminella företag och organiserad brottslighet. Det finns egentligen många viktiga frågor jag skulle vilja prata om när det handlar om assistans. Jag väljer ändå att ge mig in i debatten eftersom när Polismyndigheten klassificerar välfärdsbrottsligheten som en av de mest allvarliga typerna av brottslighet mot samhället. Då är det verkligen hög tid och på allvar med krafttag ta tag i den här problematiken. Och det är bra att regeringen i någon mån uppmärksammar problematiken.
Men frågan är om lösningen är riskanalyser, återkrav eller att myndigheterna vidtar åtgärder för att underlätta för enskilda att lämna korrekta uppgifter vid ansökan. Det är saker inte fel, så missuppfattar mig inte. Men här pratar vi om personer som verkar ha full koll på hur man faktiskt fyller i ansökningar. Om än på bästa förmånliga sätt för sig själv, så i alla fall full koll. Återkrav vid felaktiga utbetalningar ska givetvis också ske, men grundproblematiken här handlar om att man medvetet utnyttjar systemet, och det är där också problemen måste angripas. Det kan handla om att till exempel stärka kontrollfunktionerna, att Försäkringskassan ska kunna kontrollera assistansanordnare genom att ta del av eller fördela med sig av uppgifter till andra myndigheter eller få ta ut bankuppgifter. Och detta är någonting som också Nationellt underrättelsecentrum lyfter i sin så kallade Ulle-rapport. En rapport som syftar till att belysa problematiken kring arbetstillstånd och personlig assistans och påvisa de sårbarheterna i de här systemen. Och i rapporten så står att brottsligheten är svåråtkomlig och utredningskrävande. Och att myndigheterna hanterar i princip samma ärende men saknar av sekretesskäl tillgång till varandras information, som Linda var inne på här. Och det kan man inte kalla effektiv brottsbekämpning. Fru talman, rapporten lyfter också upp det hänsynslösa utnyttjandet av arbetskraftsinvandring och det faktum att folk lever i slavliknande förhållanden och blir utpressade. Men även att folk agerar målvakter åt olika bolag. När det ena bolaget uppdagas fuska så flyttar man helt enkelt personerna till ett annat bolag som har legat vilande. Så jag har full förståelse för att det inte är lätt att komma åt. Men detta är en problematik som har varit känd länge utan att någonting direkt har skett. Linda Lindberg använder sig av ordet senfärdighet och jag skulle vilja instämma i det. Fru talman, jag är också övertygad om att ministern är lika förtvivlad över rapportens slutsatser som jag är, därför att det är skrämmande läsning och det är ju inte utan att man förundras att det faktiskt har fått fortgå mer eller mindre obehindrat. Rapporten beskriver alltså organiserade brottsupplägg där reglerna kring statlig assistansersättning utnyttjas i kombination med arbetskraftsinvandringen. Och kartläggningen visar att det är konstaterade kopplingar till såväl organiserad brottslighet som till våldsbejakande extremism. Och det är illa att arbetstillstånd inom personlig assistans utnyttjas systematiskt för assistansbedrägerier. Rapporten, fru talman, beskriver också som anmärkningsvärt hur information om oseriösa assistansanordnare som använder sig av arbetstillståndets upplägg tycks ha funnits hos myndigheterna i flera år men skingrats och osynliggjorts i systemet. Det är allvarliga slutsatser, fru talman, och jag skulle därför vilja höra hur ministern ser på rapporten och vilka åtgärder han tänker vidta. Tack. Tack för det, statsrådet Ardalan Shekarabi. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Linda Lindberg och Carina Ståhl Herrstedt för att den här frågan väcks i denna kammare och att vi får en möjlighet att föra en diskussion om vad vi gör från regeringens sida, vad vi avser att göra framåt och också hur riksdagen kan bidra till arbetet i kampen mot den organiserade brottsligheten inom våra välfärdssystem. För det är precis som Carina Ståhl Herrstedt säger, det är ju en sak med felaktiga utbetalningar och missförstånd och misstag inom välfärdssystemen. Det vi pratar om nu, det är organiserad brottslighet. Olika typer av organiserad brottslighet som har som syfte att infiltrera våra välfärdssystem för att då ta emot offentliga medel. Och därmed också använda de offentliga medlen till kriminell verksamhet. Så det handlar dels om att få resurser som aktörerna inte har rätt till. Men sen ibland också använda de här pengarna till att bedriva kriminell verksamhet inom andra områden. Jag kan försäkra riksdagsledamöterna om att vi tar det här på största allvar. Och vi gör det av flera olika skäl. Ett, jag är socialförsäkringsminister i en tid då våra socialförsäkringar har blivit mer och mer restriktiva. Det är massor av människor som far illa för att sjukförsäkringen inte fungerar för dem, för att tryggheten har försämrats. Assistansen som nämndes av Carina Ståhl Herrstedt är ju ett annat område som handlar om grundläggande trygghet och egenmakt för människor. I denna tid måste vi ju alla lägga energi på att förbättra våra socialförsäkringar, öka tryggheten, laga den sjukförsäkring som har gått sönder och som drabbar människor. Men för att kunna laga våra socialförsäkringar, för att kunna öka tryggheten för människor, för de försäkrade, för våra svenska medborgare,
så måste vi parallellt också slå ner på den brottslighet som är systemhotande. För det som händer när organiserad brottslighet tar sig in i den offentliga välfärden, det är ju att våra system hotas. Människors tillit till våra system hotas. Så vill man stå upp för svenska socialförsäkringar, vill man återupprätta tryggheten med sjukdom, vill man se till att vi har en funktionsnedsättningspolitik som faktiskt sätter människors egen makt och trygghet i centrum, då måste man ta den här kampen på största allvar. Och då måste vi också vara beredda att slakta heliga kor. Vi måste lägga undan prestige mellan partierna. Vi måste lägga undan låsningar. Det vi gör nu, fru talman, det är att vi för väldigt mycket resurser nu till Försäkringskassan för att de ska intensifiera arbetet, utveckla metodiken, anställa människor som arbetar med de här frågorna. Just nu tittar vi på det förslag som finns om att ge Försäkringskassan brottsutredande, brottsbekämpande befogenheter är en väldigt central fråga. Sen finns det massor med komplicerade rättsliga frågeställningar som måste hanteras, men vi måste hantera dem. För Försäkringskassan måste få bättre muskler och verktyg för att bekämpa den organiserade brottsligheten. Återigen, vi pratar inte om felaktiga utbetalningar på grund av missförstånd. Vi pratar om kampen mot den organiserade brottsligheten i vårt samhälle. Sen har det ju vidtagits massor med åtgärder under de senaste åren. Lagen om uppgiftsskyldighet vid samverkan mot viss organiserad brottslighet som trädde i kraft under 2016, som handlar om att möjliggöra den här informationsdelningen och myndighetssamverkan. Skärpningen av bidragsbrottslagen, lagen om underrättelseskyldighet vid felaktiga utbetalningar som skedde då den 1 januari 2020. Andra egentligen åtgärder som handlar om Skatteverkets kontrollverksamhet kopplat till folkbokföringen. Det har skett massor med saker, men det är inte ett skäl för att vi ska stanna upp nu. Jag menar att vi behöver intensifiera det här arbetet, och vi kommer prioritera den här frågan under 2021 från Socialdepartementet och regeringens sida. Och jag välkomnar att riksdagen visar ett engagemang här. För kan vi tillsammans ta nästa steg, då kan vi också sätta stopp för den här typen av organiserad brottslighet. Tack så mycket, Linda Lindberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Och tack för svaret, statsrådet. Och jag instämmer. Det är hög tid. Det är jättebra att regeringen är på tå, för det är bråttom. Det är verkligen bråttom. Men jag vill dock backa bandet lite och gå in på det som jag sa alldeles i början av mitt anförande, just automatkabiner i Syrien. Statsrådet uttalar sig i Expressen sin oro när det uppdagas att 45 IS-terrorister har kunnat försörja sig i Syrien genom svenska bidragssystem under ganska så lång tid. Det rörde sig bland annat om föräldrapenning, barnbidrag och studiemedel som felaktigt utbetalats. Och statsrådet menar, och jag väljer att citera dig, det här är mer än systemkritiskt. Det är på riktigt ett hot mot vårt samhälle. Slutcitat. Och jag delar delvis statsrådets uttalande i den delen, att bilden i stort är ett hot mot vårt samhälle. Men det är trots allt systemet som tillåter att det sker, och landets tidigare regeringars och denna regerings goda vilja som inte följt med utvecklingen och lyssnat till alla de rapporter och signaler som har lyfts fram så långt tillbaka som år 1995, vad vi har kunnat se. Vi måste skärpa kraven på tillgången till den svenska välfärden, vilket är högst primärt. Det är ovärdigt att detta överhuvudtaget ska kunna ske. Det är en oaktsam hantering av skattemedel, och i andra änden sitter personer som arbetat och skött sig hela sitt liv och vrider och vänder på sina kronor. Det är enormt provocerande, fru talman. Kraven knutna till bosättningsbaserade förmåner måste stärkas och ses över. Det måste också bli tydligare vad som är en laglig bosättning i Sverige. Jag tror det behöver läggas en stor tyngd vid att säkerställa att personer som söker dessa bidrag fortsatt bor och vistas i landet. Även missbruk av identitet är ytterligare en aspekt som särskilt lyfts fram som ett växande och allvarligt problem. En person kan ha flera olika identiteter och föga händer faktiskt. Exempelvis skulle man kunna göra stickkontroller. En annan lösning skulle kunna vara att bidrag ska kvitteras ut genom besök på myndigheten innan utbetalning. Att man använder sig av biometrisk verifiering, typ tumavtryck. Oavsett så måste vi få klarhet i vem vi betalar ut bidrag till och om de ens befinner sig i Sverige eller inom EU.
Fru talman, det ska inte vara möjligt att organisatoriskt och systematiskt lura det svenska välfärdssystemet på enorma summor. Och då kommer jag osökt över till assistansbranschen som min kollega Carina Ståhl-Herrstedt precis pratat om. Och jag tänker därför fatta mig lite kort. Jag instämmer helt i vad ledamoten framfört. Assistansbranschen är mycket riktigt en av de områden som kommit att bli ett offer för brottslighet. SVT skriver så sent som idag om just detta och Migrationsverket pekar ut assistansbranschen som särskilt utsatt för oseriösa och kriminella aktörer. Precis som Ståhl-Herrstedt var inne på så vittnas det om människohandel, om lurendrejeri och inte minst kopplat till arbetskraftsinvandring. Funktionsnedsatta som blir hithämtade från andra länder förda till Sverige för att sedan placeras i bostäder medan assistansbolaget debiterar timmar för vård och tillsyn. Den funktionsnedsatta blir givet det stora offret och där vård och stöd inte sällan uteblir eller är av väldigt dålig kvalitet. Det är inhumant och det är helt skrupellöst. Det är en otroligt viktig fråga att komma till rätta med. Och inte bara i ett ekonomiskt perspektiv denna gången utan i synnerhet ur ett medmänskligt perspektiv. Och jag uppfattar statsrådet ser allvarligt i hur skevt och lättlurat systemet är och det är viktigt att vi får kontroll och får ge till adekvata åtgärder. Jag menar statsrådet att det faktiskt räcker med att tillskjuta mer medel till brottsutredande verksamheter hos de berörda myndigheterna. Tack för det, tiden tyvärr är ute. Då går det till Carina Ståhl-Herrstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack ministern för svaret. Det här är viktiga frågor som förtjänar svar men det förtjänar framförallt lösningar. Det är ju trots allt så att det är de assistansberättigade och de skötsamma företagen som blir drabbade och det är dags att adressera problemet där de verkligen hör hemma. Så att fokus läggs på de här systemfelen som finns istället för att skuldbelägga en hel assistansreform. Nu menar jag inte att ministern har gjort det men i det allmänna talet. Det måste till ett system som träffar rätt. Åtgärder som inte drabbar de som är rätt för sig utan som direkt träffar på de som är brottsliga och på den brottslighet de utför. Vi kan inte ha lukrativa system som möjliggör och underlättar brottslighet. När assistansbedrägerier kombineras med arbetskraftsinvandring så kan förtjänstmöjligheterna bli större och upptäcktsrisken blir då, som dagens system ser ut, mindre. Därför att då fördelas kontrollen på flera olika myndigheter som då har sekretess mellan sig och inte kan komma till rätta med det. Slutsatsen man drar i rapporten är också att det är den fria arbetskraftsinvandringen som är en av huvudorsakerna till de här bedrägerierna. Så det är kanske bättre och viktigare att lägga fokus där än på frågan om att hjälpa folk att fylla i ansökningar. Nu raljerar jag men jag kunde inte låta bli. Så att jakten på de oseriösa och kriminella aktörerna får aldrig, och det är det viktigaste, resulterar i att de som är i faktiskt behov av assistans kommer i kläm. Ullerapporten visar på tydliga systemfel som jag har redogjort för här som faktiskt möjliggör för fusk. Är dessa systemfel någonting som ministern tänker åtgärda? Tack för ordet och möjligheten att delta i debatten. Tack för det, statsrådet Ardalan Shekarabi. Varsågod. Tack fru talman. Tack Carina Ståhl-Herrstedt och Linda Lindberg för diskussionen och frågeställningarna. Vi är ju stolta över att vi bor i ett land som har ett generellt välfärdssystem som under hela 1900-talet har byggt ut välfärden och fortsatt värna välfärden. Vi ser sprickor i välfärden, inte minst kopplat till sjukförsäkringen. Och vi ser också allvarliga hot mot det system som har byggts upp genom hårt arbete under de senaste 100 åren. Och ett av de här hoten är ju det som beskrivs av riksdagsledamöterna här. Jag läste den rapport som Carina Ståhl-Herrstedt referera till första veckan den kom. Och för min del så blev jag ju förstärkt i övertygelsen att vi måste prioritera kampen mot den organiserade brottsligheten i välfärden under det här året. Jag blev också förstärkt i övertygelsen om att alla partier har en skyldighet att se över den politik som förs vad gäller arbetskraftsinvandring och reglerna där. Jag är glad att det pågår just nu en utredning om att ändra de regelverken. Det behövs nog en självkritisk analys hos de partier som har haft en övertro på en liberal
ett liberalt regelverk för arbetskraftsinvandringen som faktiskt också påverkar andra system som vi ser i den här diskussionen. Och där pågår det som sagt en utredning som jag skulle säga är väldigt central i den här frågeställningen om hur vi också kommer åt de problem som vi ser med brottslighet inom assistansen. Men vi kommer inte ifrån att det är viktigt att regeringen för mer resurser till de myndigheter som är utsatta för attacker, framförallt Försäkringskassan. Det är viktigt att de myndigheterna utvecklar metodiken för den brottsbekämpande och det förebyggande arbetet. Men de här resurserna måste kompletteras också med rättsliga verktyg för att komma åt brottsligheten. Och det är därför vi just nu tittar på frågeställningen som rör brottsbekämpande och brottsutredande befogenheter hos Försäkringskassan. Där fanns det ett förslag från tidigare utredning om att detta skulle ske, men remissinstanserna var väldigt kritiska till upplägget. Så vi tittar nu på vad kan vi göra för att Försäkringskassan ska få rätt verktyg samtidigt som vi tar tag i de invändningar som finns mot den här modellen. Det arbetet pågår för fullt just nu på Socialdepartementet parallellt med den intensiva dialogen som vi har Försäkringskassan för det här årets verksamhet, där det framgår av regleringsbrevet att det här arbetet är väldigt prioriterat. Jag arbetade ju tidigare med de förvaltningspolitiska frågeställningarna i regeringen som civilminister. Och kom då i kontakt i flera tillfällen med frågor som handlade om hur sekretessskyddet sätter stopp för den brottsbekämpande och brottsförebyggande verksamheten i våra myndigheter. Det jag kan konstatera nu är att det har skett väldigt mycket på det området de senaste åren. Så det har vidtagits flera åtgärder, tagits många steg som handlar om att underlätta myndighetssamverkan och delning av information. Det återstår dock fortfarande några frågeställningar som berörs av de utredningar som just nu bereds på regeringskansliet som ligger på vårt bord och som vi arbetar med. Om man tvekar om detta som vi debatterar just nu är viktiga frågor, då rekommenderar jag alla den här kammarens ledamöter och alla åhörare att läsa den rapport som vi har berört i den här diskussionen. För den här rapporten visar hur kriminella aktörer gör som de alltid har gjort i världshistorien. Innovativt letar de efter intäkter som kan finansiera deras kriminella verksamhet. Det är ingenting nytt, det är inget unikt för Sverige, men det är statens skyldighet att visa den starka staten och det starka samhällets motkraft mot de här infiltrationsförsöken från kriminella aktörer. Tack så mycket, Linda Lindberg, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, vi kan konstatera här i kammaren att brott mot det gemensamma välfärdssystemet är likt många andra brottskategorier något som upprör såväl oss men såväl medborgaren. Det handlar inte bara om den ekonomiska förlusten utan om medborgarnas tillit och förtroende till det gemensamma välfärdssystemet. Det framgår också i flera rapporter att medborgarnas förtroende för systemets funktioner och legitimitet är minst lika viktigt som systemets leverans. Det rapporteras om personer som flyttar tillbaka till sina hemländer utanför EUs gränser, likt de 45 IS-terroristerna som vi pratade om tidigare, och man fortsätter att inkassera diverse förmåner ur det svenska välfärdssystemet under långa perioder. Och precis som jag sa innan så är det ett hån mot alla utförsäkrade, alla fattigpensionärer och alla andra som varje månad bidrar till det svenska bidragssystemet som regeringen med sin humanitära hybris verkar tycka att Sverige ska räcka till för alla världens befolkning. Och jag tror inget retar folk mer än just det som vi pratar om i den här debatten egentligen, som man kortfattat kan summera orättvisa och orätt. Som sagt, människor utförsäkras, pensionärer som sätts på bar backe, fattigdom, barnfattigdom och så vidare. Och sen så strömmar det ut medel felaktigt i andra änden. Vill vi på riktigt få ordning på problematiken så behöver den angripas, precis som statsrådet säger, egentligen från flera håll. Samtidigt som det är viktigt att den inte drabbar den som faktiskt har rätt till stöd. Vi är för ett generöst socialförsäkringssystem för den som har rätt till det. Och du ska kunna lita på välfärden när du behöver den.
Vi måste helt enkelt skyndsamt få till den en ordentlig lagstiftning samt skärpa kraven på tillgång till den svenska välfärden. Det är oerhört primärt och i mina ögon. För varför ska medborgarna fortsätta att betala in till det gemensamma välfärdssystemet om kvaliteten sakta sjunker i takt med att kriminella systematiskt dränerar det? Tack för ordet, fru talman. Tack så mycket. Ja, tack för det. Statsrådet Ardalan Shekarabi, slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Linda Lindberg. Tack, Carina Ståhl-Herrstedt, för den här interpellationen. Avslutningsvis vill jag säga följande. Den största tillgången i det svenska samhället är den höga graden av tillit som finns i vårt land. Vi är det land, ett av de länder i världen som sticker ut. Människor litar på varandra i Sverige. Människor litar på staten, litar på de offentliga institutionerna. Så är det någonting vi ska göra, är det någon del av vårt samhälle som vi ska värna och upprätthålla, är det just den höga graden av tillit. Vad hotar den här tilliten? Jo, det är när människor känner att de offentliga systemen inte lever upp till de berättigade förväntningar som finns om rättfärdighet, om lika behandling, om respekt för lagstiftningen, om att rätt personer ska ha rätt till de förmåner som är beslutade av denna kammaren. Så i kampen för upprätthållandet av den höga graden av tillit i vårt samhälle så kommer de här frågorna först. Det är faktiskt en skyldighet vi har gentemot våra medborgare. Det har ju diskuterats i den här kammaren senaste dygnen om det som händer i vår omvärld. Attackerna mot demokratin runt om i världen. Men väldigt mycket av det som vi har sett i omvärlden de senaste veckorna som skrämmer oss börjar ju med att människors tillit och tilltro till de offentliga systemen har skadats i de länderna. Låt oss inte acceptera att detta sker i vårt land. Så det första steget vi kan göra är att återupprätta skyddet och den ekonomiska tryggheten i våra socialförsäkringar. Se till att våra medborgare får den trygghet de förtjänar vid sjukdom, vid föräldraskap, vid nedsatt arbetsförmåga på grund av funktionsnedsättning, vid ålderdom. Och låt oss parallellt med det intensifiera arbetet för att bekämpa de kriminella attackerna på den svenska välfärdssystemet. Jag vill tacka ledamöterna för den här interpellationen och för engagemanget och intresset i frågan. Tack så mycket. Tack för det. Och därmed